Ja, men tjena bara, Sazan One, Gilly Gamer, och idag ska vi leta Call of Duty Ghost med Sweeper! Yay! Tjena mannen! Tja! Är det bra med dig? Ja, det är jävligt bra. Jävligt nice. Hade du en så bra jul då? Hoppar in på nästa match helt enkelt och... Ja, för fan. Men hade du en bra jul då? Ja, för fan. Fan nice. Riktigt jävla bra. Mycket mat med som man blir ganska familjen och mat. Ja, maten är så jävla god ju. Jävla jo, det kan man säga. Så ser var... Det är det jag vill göra igen. Yes, vi kör en... Ja. Förra mappen laggar ju som... Ja, jag kan inte den här snor så liksom. Den laggar jättemycket. Ja. Gör du nu med? Nej, den gjorde... Oh, den laggar fortfarande. Den laggar fortfarande. Vi får väl köra vidare nu. Ja, vi kör. Det gick ju bra förra gången. Ja, för fan, kör. Fan, spelar för dem att lagga. Oh, that lag, så jävla. Jag träffade typ ett skott bland ord. Nej, jag kör en jävla shotgun. OP. OP. Var är det? Annars kan vi bara byta map om du vill. Ja, nej, men vi kör vidare. Det är ganska drygt, men skitsamma. Ja, det är ganska drygt, men det är en challenge. Ja, eller hur? De är typ, det är alla som hackar fram. Oh, han, det var mitt aim lite off, kan vi säga. Jaså? Ja, kan man säga. Åh, jävlar! Det lät som att man var bakom dig, men det var du. Det är roligare med lagg, alltså. Eller hur, man har skrattat mycket mer när det laggar än att inte lagga liksom. Just nu vill han väl lagga, verkar vara på vår sida. Mm. Så vi ser var. Är det inte host, eller är det så här host fortfarande typ? Jag tror det är host jag tagit fortfarande, eller om det är surf. Alltså jag menar, jag fick host migration en gång jag fått, men det är väl typ såhär någon bugg kanske. Ja, okej. Okay. Så jag tror inte det är. Det är jättemånga inne, men hitta fan ingen. Det är ungefär samma sak som jag gjorde på förra mappen, jag hittade ingen för det slut. Vad fan är de? Oj. Vad fan? Skumma så lag. Alla var de här med sånt där lagga. Nej, inte jag heller. Möjligtvis FPS drops, men vad fan inte det här. Inte MS liksom. Så ja, där är han på första platsen. Så man. Va? Och där lagget gjorde så att jag dog där. Fan. Wow. Oh, han var bakom mig. Åh, drygt. Jag kommer känna framlunda när vi ska när vi lirar någon match efter. Ja. Vart är de där? Jag hittar ju ingen nu. Jag hittar inte heller någon. Åh! Oh! Ägd. Oh, nej, fan. Ägd. Ja, visst det. Nu verkar inte lagga så. Nej, förra mappen laggade mycket mer. Mycket eller mer. För dem i alla fall. Ja. De typ hackade fram. Så ingen där. Vi fortsätter väl upp. Ja. Är det någon på din sida? Oh. Jag har inte sett man, men jag har hört ljud. Där har vi en. Perfekt. Nice. Han stod bara tittade, eller som AFK eller? Eller? Jag tror han var AFK. Eller man bara typ ändrar någonting. Ja. Alltså det är liksom, jag menar hur många är det, sex pers nu? Det är sex pers per lag. Ja. Det är ganska lite tycker jag. Det var laget. Oh, jävla rädd jag blev. Åh, oh, var det där? Spring vidare. Jävlar, jag tror det var motspel, jag bara... Där borta är det många som... Fan... Oh, oj, det var lagget alltså. Nu fick jag väskan här då. Vi ser vad ska jag göra, kill melee, okej. Okay. Det blir svårt det med lagget. Då, eller, alltså, jag har hittat tre pers, det är typ vad jag hittar max. Så när man väl hittar dem, då drar de. Ja, jag hittar jättemånga. Jag måste melee när jag vill ha min care package. Ja. Man känner sig lite unstoppable när lagget är på en sida alltså. Ja. Så vi ser. Är det någon där? Nej. Jag ser måste melee när han är för damp. Kom hit så fan. Är det några folk hos dig eller? Ja, extremt. Jag har typ två pers. Har vi en? Laddar om henne. Bara den här sina spånar hon. Shit, hon bakom henne. Guard dog. Kom fram. Jag får hon guard dogen där. Oh! Ska min hjälm? Varför vill jag inte för? Wow, där laggade det ganska hårt. Ja, gjorde det. Hoppas på inte det här ser för jävligt ut på inspelningen sen. Bara så att det ser laggigt ut på dem, men det är... Ja, vi får se liksom. Vi får se. Kommer se kanske lite laget ut men. Ja,
Skitsamma. Vi får väl se, vi får väl kolla innan så får vi spela in en timmatch efter det. Ja. Var är... Och då tror jag faktiskt vi byter lobby. Ja, det gör vi. Slut. Fy fan. Dör din jävel! Är någon? Ja! Melee av den här jäveln. Ja! Sentry gun och... Nu kommer de upp här då. Fan. Åh, hjälp! De är på din sida där. Jag vet. Akta den nu. Nej, det var jävla många där. Det var kaos som fan. Jag har guard dog och en care package. Jag ska få en chem här då. Hade jag tänkt. Eller kan man få chem på den här mappen? Ja, det kan man. Du får chem på alla maps eller? Ja. Jag får mig att det bara fanns på vissa mappar typ. Ja, nej. Wow, den var ju väldigt bra. Ofta jag fick den! What? Nej, jag tror det var chemstrike. Det var en sån jävla dödskalle typ. Ja, men det är en sån här Odin då, någon sån här. Det var en sån här missil grej. Så jag är på ett armbar streak. Rocket strike fick jag. Oh yeah. Oh, dö! Fick en kill på en rock. Fan, jag tror det var en chemstrike, ja. Lura mig. Jag är på typ 15 nu. Eller snart ännu. Ja, i streak. Ja. Ja, nice. Jag har hittat en jävel nu, ja. Nej, fan, jag dog på typ 14. Ja, synd. Med det här lagget också. Ja. Förra matchen gjorde jag mycket bättre för mig. Aj. Kan bli så. Jag är väldigt upp och ner i Ghost. Jag undrar varför det är, jag har ingen så här liksom skills att gå tillbaka till på det här, utan det är verkligen så här, det går verkligen upp och ner. Ja. Dock har jag spelat väldigt annorlunda mot alla tidigare COD. Alltså. Ja, det är lätt att dö på det spelet liksom. Jo, men det var väl det de ville åt också, för det är så många som har klagat på hitmarks tror jag, eller vad de snackar om och sådär. Jag läser det på forum och sånt. Ja, okej. Okay. Men jag vet inte, jag tycker att Black Ops 2 var mycket bättre. Ja, det är ju mitt bästa kod, för det är enda kod jag, för det är mitt första kod jag körde. Ja, ja, nej, mitt bästa är nog fan MB2 alltså. Förutom att jag typ inte lirar det längre, men... Okej. Okay. Jag lirar typ inte de gamla kod när den nya kommit, jag kan inte spela tillbaka liksom. Och spela det istället. Nej, jag typ, jag vill testa de andra koden sen, men jag orkar ja. Köpa dem. Ja, nej, men det är typ ingen som lirar, eller MV3 kan du testa faktiskt, det är lite spelbart, MV2 tror jag också. På data, men det, man kan ju ladda ner For Delta 1, men jag vet inte om det funkar längre när modet jag körde med ett tag. Okej. Okay. Så det kommer bakom och sen. Just det, don't mess with me. Han är bärden också då. Ja, så jävla grym. Det är det bästa vapnet på spelet, tycker jag. Det är sant. Typ inbyggd silence är fett med damage och... Fan. Den är väldigt OP. Det är som att K7 är extremt OP om vi kan... Ah, det laggar överallt! Hjälp! Åh, vad laggar det! Det laggar ingenting för mig där, men... Jo, nu. Eller hjälp på många kom tre stycken. Din hund tar en nu, tror jag. Ja, jag vet, min hund äger. Tar sånt, allt. Till. Så ser var det... Alltså det roliga är att jag går 25-4 på lagg. Det här är bra. Ja, men det, de laggar ju också. Jo, det är sant. Men det känns som det blir typ lika jämnt ändå. Det är det på vår sida där lagget. Ligger väskan helt upp. Vad ska jag göra då? Åh, ska jag döda med HS? Dropshot. Men! Så kommer det här, vet du, med... Åh, fan. Kommer upp en där. Upp och han är död. Wow! Oj, här. Det har laggat till. Det är förflyttningslag totalt. Flyttades en halv meter. En meter. Du vet inte. Oh. Ja, jag har en hide. Super hide, som de säger, men det är bättre. Jag har ingen aning om vad det är för något. Det är en helikopter, eller? Ja. Ja. 10 streak. Oh, nice. Nice. Jag hittar inte en jävel, ja. Ja. Nej, jag är typ röjer här borta. Deras spån verkar så. Springer fram och tillbaka. Yes. Och vi vann! Yay! Ja, det var jag sweeper som typ toppade allt. Men... ja, tack att du var med på ett avsnitt. Ja, det är samma. Så får vi höra som vi ses i nästa video. Hallå! Tjusha, it's Sweeper här tillbaka med video. Och idag så spelar jag lite med Cytros. Ja, jag är här. Ja. TDN. Lite live commentary på Call of Duty Ghost. Så vi ska väl se vad vi kan åstadkomma. Vi kan ju inte åstadkomma någon cam, det vet vi inte, men vi kan äga allt.
Ja, vi spelar som tidigare nu spelar jag. Fick first kill, var bam. Så ser jag, det verkar inte vara någon här. Jag borta där jag är nu. Det är vattenfall. Är de alla borta vid dig eller? Åh! Oh! Åh, oh, gjorde jag där! LOL! Bugg! Vad gjorde du eller? LOL, vad fan hände? Jag typ kom uppifrån och högg han med kniven. Oj, vad laggar? Ah, shit, alltså inte MS:en laggar typ. Ja. Jag hittar ingen, det är det som är kort. Oj, vad de laggar fram. Vad händer? De typ hackar fram. What the fuck, säger jag bara. Jag kommer bort dig här, det verkar som det finns massa jävla folk här. Ja, det är jävla massa folk här. Det är ett sinnes. Jag känner att du laggar lite grann. Ska vi se. En jävla bra start fick jag i alla fall. Ja, jag alltid bisar som typ går åt helvete sen. Och bara, jaha. Men vad fan, det laggar så inga helvete. Ja, de typ hackar fram. Ja. Ska göra vårt bästa då, men du är ju 6-1. Ja, det går bra för mig. Jag fick en care package grej. Eller, jag har inte fått den, men... Se, fast de sitter lagga bara. Jag tror inte det är vi själva som laggar. Så. Nej, men det är en fel på servern typ. Flippat igen. Oh! Vad fan, jag kollade ner där ju. Nyss. Det tar väldigt lång tid att sätta ett Z-com. Extremt. Är han där uppe på huset? Ja. Vad händer? Va? Var det där liksom? Du ser, wow, där laggar som jag. Vad händer? Vilket jävla lagg! Det är helt sjukt. Va? Vad fan? Ja, det verkar ju gå bra i alla fall med det lagget. Ja, de hackar typ fram. Typ, de hinner inte se mig när jag kom fram så jag bara börjar skjuta på dem. Nej, fan. Jag ska typ hamna i världen och sådär. Ja, vi leder i alla fall. Ja, jag hoppas att de fixar det till nästa match. Så. Ja, verkligen. Oh, där har vi två. Oh! Go doggy, go doggy. Nej, men typ. Bakom han, dödan. Vi springer upp här. De här som är mot oss verkar ju ganska retard tycker jag. Ja, men de lägger sig ner mitt på vattnet och... Jag hatar när man hittar alltså... bit och de ser riktigt. Alltså, du får alla eller? Nej, men du laggar ju som fan. Det vad händer? De typ hackar, man skjuter typ såhär 5 meter innan såhär de springer. Ja. Det är så askonstigt. Helt sjukt. Och det roliga är att det är på vår sida laget. Det brukar alltid vara tvärtom. Tycker jag. Två guard dogs liksom. Wow, oh! Fick fan! Båda två. Ja. Skumma så lagg jag var med i alla fall. Ja. Ja, jag har inget skott kvar nu. Det är det. Och sen lägger ut centrumarna. De är ju här borta typ. Så då lägger man ut den här. Jag känner att det muslaggar lite när det laggar till så. Oh shit. Centurion, go go. Det är roligt att vi går jävligt beast mot dem ändå. Va? Ni har 200 för mig, med mig. Ja, Battleheim. Vad hände? Jag dog honom. Jag dog en kniv. Okej. Okay. Okej, men vi köttar på som vinner nu. Ja, vi håller på att vinna ju. Ja. Den dominerar dem. Vi ska se bara så att de inte... Åh! Oh, min Centurion räddar mig! Nej, så ser... Var... Ja, det verkar inte... Wow, jävlar! Det här var ju... Ja, det ser man ju datorer eller Steams version av Ghost liksom. Ja. Men nästa video kanske som... Eller som faktiskt kommer vara med, det kommer nog bli att vi kommer spela på Battlefield 4. Ja. Ja, för att det är ett jävligt nice spel. Ja, det är helt roligt. Yes. Helt awesome. Vann! 24-3, det är nice. Det gick 24-3, det gick skitbra för mig. Så. Det är vi tre typ som på San Marcus och Sar. Ja. Boom. Boom, boom. Ja, men vi hoppar över till nästa video. Yes, ja. Hörs, hej. Ja då. Perfekt. Det känns som att jag har vinsten framför mig. Men det beror på vad han är ute. Ja, det är två där med. Så man är självklart på...